halva Elitloppet. Final. Då har vi sju ekipage bakom bilen. Elitloppet final. 100 meter kvar till start. De är iväg. Femdition snabbstartar. Dyker så smått till ledningen. Där bakom ett Obrion Dujers 8. Next Direction. Med det andra spår 3 på Propulsion. 54, Make the Mark. Femdition, Next Direction är i närkamp. Bra med där bakom. Ett Obrion Dujers 3 Propulsion. Ur svängen strax upp till de första 5. Kihlström gör slag i saken. Är på gång via tredje med 3 Propulsion. Upp till 500 igen. 500 km tiden 08,1. Tredje inner 4, Make the Mark. Med som... två i andra spår, 8 Next Direction ut i andra spår då, ett Obrion Dujers där bakom, Looking Superb, Million Dollar Rhyme avslutar. 5 Dijon i ryggen, 4 Make the Mark, 3 Propulsion här i andra spår, 1 Obrion Dujers i andra spår, 3 Dimner, 6 Looking Superb, längre ner Million Dollar Rhyme, Next Direction ut på långsidan, mindre än 700 meter till mål. Med 5 Dijon i ledningen upp till varvning, kilometertiden med 5 Dijon i ledningen, den är 09,9. Längden till utvändig Propulsion i ledaryggen, Make the Mark. Obrion Dujers med som två i andra spår med mindre än 500 meter till mål. Dryga längden för ledande fem Dijon i ryggen, Make the Mark. Dryg längd till utvändig Propulsion, Dijon före Make the Mark, Propulsion. Ett Obrion Dujers provar en bit ut i banan. Strax är de vid upploppets början invändigt med nummer 5 Dijon. 5 Dijon, Make the Mark, letar lucka. Är just nu andra Obrion Dujers en bit ut i banan. 5 Dijon med knappa hundringen till mål. Ett Obrion Dujers närmar sig den sista biten in mot mål. Dijon, Obrion Dujers, Dijon! Diskvalificerad nummer 6, Looking Superb, Åke Svanstedt, diskad 6.